kompisar! Idag så åker jag till Stockholm, kompisar, and this is crazy balls! I'm so excited! Jag har precis packat klart för att liksom... Ja, eller jag packade klart igår, men där var det liksom kaos. Ni ser ju, det är kaos. Det är kaos här fortfarande. För att jag kom ju på bara, shit, alltså jag måste göra lite smink till idag. När jag ska åka till liksom, så här, Stockholm. I need to look fresh. Yes, I'm fuck. Nej, så då var jag tvungen liksom att börja packa upp några saker och så här. Åh gud, jag glömde att sätta highlighter. Oh my god. Ta min egen. Det här är min egen highlighter. Den är lite trasig, men alltså på riktigt. Det är jag som har gjort den helt själv. Beautiful. Då tar vi lite highlight. I don't see what the fuck I'm doing. Nej, men min buss går om typ 10 minuter. So, it's kind of stressful, but not too stressful. Jag kommer överleva, tror jag. Nej, men som sagt, nu tänker jag åka eller springa till bussen för den går om 10 minuter. Och jag liksom, hundarna ska rastas. Och jag har liksom så här rullväska och grejer. Och det har smeat. So, wish me luck. Vi ses på flygplatsen. Om jag inte kommer ihåg att ta upp kameran så ses vi i Stockholm. Yay! Nej, jag är i Stockholm. Jag har precis varit på Splay och lämna grejer. Och nu ska vi försöka hitta lunch. Jag och Sara och Felicia. Men nu ska vi hitta någonting att äta. Min flygresa gick bra för jag fick jätteont i magen. Och jag bara, what the fuck is happening? Men jag tycker det är fint. Nu har vi varit och ätit mat. Det är så gott. Nej, det var inte så gott. Det var faktiskt jätteäckligt. Om en halvtimme får vi gå och checka in på hotellet. Och det är ju kul. Det är roligt. Nu sitter jag på Splay och väntar. Aj. Hallå. Aj. Hallå. Hej, it's me. Så nu sitter jag här och bara, det är jätteroligt och jättetrevligt. Vi ska köra samtidigt, in med den. Deep throat. Men jag säger kör vi bara det. Nej, men kom igen. Deep throat. Jocke hatar den här vägen. Vad gör det? Man kan lägga kakor in och brus. Deep throat. Men det är ju han, det här är en party. Men jag ser typ guld ut. Deep throat. Deep throat. Men du, jag tror jag kan vinna. Jag får inte stora kinder. Vad så? Deep throat. Deep throat. Du bara, vad är det? Vad är det som händer? Vad är det? Alltså gud, jag tolkar det så jävla fel. Deep throat. Deep throat. Deep throat. Åh oh, gud, för fan för. Jag har inget klo på det här. Deep throat. Nu är den uppe. På vad? På bloggen. På bloggen. Vad gör? Men gud, kolla jag blir där. Det är så jättebra ut, hörni. Jättebra. Men gud, får in en till. Va? Det var typ gott i mun nu, ja. Vilken fin tröja. Jag vill ha den. Såg ni var det stod? Alltså, nu är det du som backar. Kolla nu vad bra jag är. Oj. Gud, den pannan är ingen bra. Så det är fult ju egentligen. Jo. No. Så där, nu är jag på hotellrummet och kollar det som en liten stad. Och jag är här helt ensam. Så jag bor helt själv här inne på det här hotellet. Så vi kan ha en liten tour. Här inne är det lite så här duschrum. Så kan man stå och duscha här om man vill. Va? Åh gud, jag är på typ en kul. Ja, och så kommer man ut därifrån och bara, yay, här är toaletten, it's beautiful, där bajsar man. Det vet man händerna efter bajset. Här kan jag filma mitt hår, vilket jag behöver nu för tiden. Och sen har vi en stol, och så en liten byrå, och så har vi sängen. Och där ska jag ligga och sova helt själva. Och så är det en liten tv där om man vill kolla på sånt. Och så har vi en spegel, so I can look fears. Ja, men så nu har vi kommit fram och jag tänkte att jag ska sätta mig och bara chilla lite grann. Så tänkte jag att jag ska sminka till mig lite så att
I look fresh again. Och sen så vet jag inte vad som riktigt händer. Men någonting roligt kommer nog att hända. Vi attackerade Felicia och Sara i deras rum. Linus och Cameron är Sira och Sara och Felicia. Och så är det självklart the star in the room. Nej, men som sagt, vi gick in till deras rum och bara, hello, it's we are here. Så nu vet inte jag riktigt vad vi ska göra, men får väl se, jag börjar bli lite så småhungrig och så. Det hade varit gott med lite mat. Men så filmar de varenda jävla. Nu ska vi gå och äta. Varför står du still? Nej! Nu sitter jag här och målar naglarna, kompis. Här. Det blir en sån där färg, och en sån där färg, och en sån där. And it looks like this. Skål! Skål! Fan, det smakar piss. Sådär, kompisar. Nu är klockan 00:30 på natten. Och jag håller på att dö av trötthet. For real. Alltså, jag är så trött. Gud, det ser konstigt ut med den där bakgrunden. Men vi har bara suttit liksom och pratat och allt möjligt i Felicia och Saras rum. Så nu har vi alla liksom bara bestämt oss. Nu ska vi sova. För imorgon är en long ass day. Så nu tänkte jag sätta det här kamerabatteriet på laddning. Så att jag kan vlogga imorgon också. Yay! Nu ska jag försöka hitta uttag så att jag kan. För jag ser bara ett här. Jag behöver två. Så det är vad jag ska söka nu. Och sen ska jag sova. Så, vi hörs imorgon. Hejdå! This is so exciting. Men nu är jag trött.